Lågsta kast i det, til lukke ut. Takk for det. Hvor det just spjåkast til valgt som ut av grønn? Alltså jag växte skreja också tullig knäje så får du bara kasta och så dumpar man också allt spjut. Så det Natalia som kastar och Sölja gör sig klara. Och så att du kastar så jävla långor än hinner och men som vi skiljer det någon så plejer att kasta så synt långor. Ja. Kanske blir nog bredare knänen i september så nu är bara vänja upp att men ja, det är där för några meter i rum att såna operationer men det var ju natt nu. Ja, det ser ut till att du börjar att komma för dig att du är 40 meter i det och att är meter så där. Det är alltid 60 och 41. Och sen så det Elin som kastar, Market gör sig klara. För mål har du någon spelkast? Alltså jag att man kommer till längt till EM med loppkör, det är ganska första målet. Det är alltid och så ganska olympisk glädje men det är vi kört lite. Bästa ett nu vet du att du för. Tusen tack.